jag ber om ursäkt, men det här är liksom, det här snacket om valfrihet och de här fina liksom orden, det är floskler skulle jag vilja säga, för att vi är världens enda land som har ett skolsystem där vem som helst kan starta en skolverksamhet på skattebetalarnas bekostnad och på elevernas bekostnad i slutändan och kunna göra vinst på det här. Det finns inte ett enda land i världen där man kan göra det. Och då blir jag väldigt provocerad när vi ser, alltså när till och med OECDs utbildningschef går ut och säger att Sveriges största problem med utbildningsväsendet är att marknaden får råda över skolsystemet. Ja, det stämmer. Du här och säger att det inte gör det, men det är för att du har tjänat multum på det här systemet. Så jag skulle också stå här och säga samma sak om jag var du.